jättetråkigt. Jag skulle gärna vilja följt med. Det känns så duft. Mm. Jag känner inte den här kärlekspirret. Men jag var nyfiken och jag vill ha ut mer om det. Såklart det känns lite konstigt att veta att man kanske inte var utvald som nummer ett. Du valde inte på det första valet. Det var inte det du tog på. Men vadå på de tjejerna jag valde ut med? Ja, på de tjejerna du valde ut. Jag vill veta vad du valde på de tjejerna. Vad var det du gick på de tjejerna? Jag tyckte du plockade ut Playboy-tjejerna. Du plockade ut en tjej. Vad är hon? 21, 22? Men hade du velat leva med henne? Fråga dig vad du verkligen känner för Sandra. Jag tvekar någon sekund om jag skulle säga sanningen. Eller sanningen kommer ju förr eller senare. Så att... Han väljer vem han vill gå på dejt med. Så att, ja, det går inte att göra mycket mer faktiskt.